Och nu står det på min lapp, står det Ola Söderholm. Vem fan är det, tänker man? Man tänker att kanske är någon från Webstrarna. Men vi tänker vi kan ha som en tittartävling. Vet ni vem Ola Söderholm är så kan ni mejla till roast@kanal5.se. En stor applåd, här är i alla fall Ola Söderholm! Tack. Det är som sagt spännande för mig att få vara med i tv. Men ändå att få synas i kanal 5. Det känns nästan lika spännande som att mitt hus syns på Google Earth. Men jag vill ändå, innan jag börjar skämta vill jag bara säga att jag tycker att det här är ett hemskt programformat. Roast. Ja, men för jag har inga problem med att säga att Claes Malmberg är överviktig och knarkar och religiös extremist bakom hans rygg. Jag har inga problem med det. Men jag tror alla här inne vet liksom att ska man snacka skit om någon, då är det lämpliga tillfället att göra det när personen inte är med. Inte när han sitter här. Det är ju bara råtaskigt. Han hör ju vad vi säger. Ja, men vi ser bara ut som sociopater som skriker förolämpningar i ansiktet på honom. Jag tycker vi borde vänta med att roasta tills Claes har gått. Gör en så kallad tjej-roast. Soran Ismail är här också. Det har skämtats en del förut om att Soran bara får vara med i tv för att han är kompis med Björn Gustafsson. Det stämmer såklart inte. Soran får bara vara med i tv för att han är invandrare. Soran är också ganska ljus i hyn för att vara kurd. Jag kan berätta hur det gick till. Det var en så kallad analblekning som spårade ur. Det gick inte att se vart rövhålet slutade och Soran började. Sen har vi Henrik Hjelt här också. Henrik Hjelt är lite mannen som lämnar alla oberörda. Ja, men... Alltså, allvarligt Henrik, jag tror att till och med din fru kallar dig han den där skalliga i parlamentet. Ja, men det är ju så, alltså... Du har så lustigt kändisskap, för alla känner igen dig lite vagt i utseendet. Men har du träffat någon som vet vad du heter? Nej. Alltså, alla samtal om Henrik är så här att ja, men det är han den där skalliga i parlamentet. Jaha, Henrik Dorsin. Nej, inte den roliga. Jaha, Magnus Bettner. Nej, inte den snygga. Sen till slut kommer de på det. Ja, han, ska han vara med i Ladies Night? Visst, jag är en 50-årig bländrökande undersköterska, men inte ens jag kan låtsas tycka att han är sexig. Jag var in character som Ladies Night-besökare där. Men det är stort för mig som så här total nykomling att få vara här med Claes och Lenny, två av de mest rutinerade underhållarna i branschen. Så här, ni har gjort så mycket. Liksom. Claes, du har gjort Måndagsklubb med Ronny Jönsson, Parlamentet, The Producers, Låta på Bråkmakargatan, Kalle Blomqvist, Julkalendern. Och Lenny, du har gjort Måndagsklubben. Det är fantastiskt att du är här idag. Liksom. Du är lite som Claes Malmbergs näsvägg. Borde ha varit borta för länge sedan. Ja, kvällens första kokainskämt. Nej, men vad fan hette det här programmet, Lenny? Det var Brunnen. Lenny i brunnen. Släng dig i brunnen var det. Herregud vad du var rolig på den tiden. Då det var okej att stjäla material. Ja, precis. Claes är då buddhist. Claes har ett buddhistiskt namn. Jag vet inte om ni känner till det. Claes Karmaserung Malmberg. Karmaserung är tibetanska för lättlurad västerlänning.
Men Claes, jag vet att du tror att buddhism ger svar på de stora frågorna. Stora frågor som hur kan man missbruka kokain och ändå vara så tjock? Men en kokainist brukar annars se mer utmärglad ut, så här, med tom blick och blek hy. Har du dragit upp kokainet genom Lennys näsa? Men jag måste säga, det är lite svårt att roasta dig, Claes, ändå. För att visst, du har gjort massa skit, men du var ju hög hela tiden. Du kan inte ta ansvar för det. Det var inte du som gjorde Ronny Jönsson, det var knarket. Och det var inte du som sympatiserade med en fundamentalistisk teokrati i Tibet, det var knarket. Och det var inte du som blev bästa kompis med Tommy Körberg, det var verkligen knarket. Nej, men... Men det var ju så, Claes, att när ditt missbruk accelererade så ringde du din vän Tommy Körberg för att få hjälp och stöd. Det är sant, eller hur? Så när du ville bli av med ditt kokainberoende, då ringde du Tommy Körberg. Vem ska du ringa när du ville bli av med ditt porrberoende? Hagamannen. Ja. Jag vet inte, det är lite sådär, det brukar ju vara lite sådär stingslig stämning mellan oss, er äldre och oss yngre komiker ibland. Ni brukar säga så om vår humor att den saknar värme. Och vi brukar då säga om er humor att den saknar humor. Nästan ett ännu värre problem, skulle jag säga. Nej, men grejen är, Claes, att jag tycker ju verkligen att du har humor. Du är så en av dem i Sverige som har så kallad funny bone. Det säger någonting att man har talang. När man kan vara kommunist, kokainist och religiös extremist och ändå vara hela Sveriges teddybjörn. Liksom den här folkkära, jordnära komiker som alla gillar. Liksom, min mormor gillar dig, min mamma gillar dig, jag gillar dig. Så jag vill bara tacka för att vi fick komma hit och säga oförskämdheter. Tack så mycket, Claes.